Det är ju helt fantastiskt om vi skulle kunna ha en förening som har barn från 3 år och då liksom seniorer som är 84 år gamla som kan vara under samma förening. För 1,5 år sedan så fick vi kontakt av RF SISU med ett gäng som heter Senior Sportsklubb. Och då var vi med och hjälpte dem på någon innebandy träning. Och därefter så har det blivit mer och mer kontakt. Och då i höstas så startade vi upp ett gäng då som heter Goldies 60+. Så tack vare RF SISU så har vi fått möjligheten att få in dem i vår förening. En hel del ensamma pensionärer där som kanske inte har varit involverade i föreningslivet alls innan. Och tycker det är helt fantastiskt att de får hänga här liksom och gå ner i en hall och lira lite innebandy liksom med 20 andra kompisar. De spelar pingis och är ute och promenerar. Så varje vecka så blir de fler och fler och tycker att det är grymt att få hänga tillsammans. Som jag har förstått så är det många som bara kör antal gånger i de här kurserna eller fortsättningen efter Senior Sportsskola. Men vi har ju valt att vi har ju hela terminen så som vi slutar de vanliga terminerna. Så att de kommer att sluta till sommaren, veckan innan midsommar. Och sen kommer vi köra igång till hösten igen som vanligt. Vi var 2 stycken som tyckte från början att vi skulle gå med i BIK och Viljan. Och vi tyckte att Paula var en jättebra ledare. Och ser oss som individer, inte som pensionärer. Och det är jätteviktigt. Och att komma ihåg att vi har alltså massor med arbetserfarenhet allihopa. Jag har jobbat som lärare och förskollärare och varit aktiv fackligt och varit aktiv ordförande i olika konstellationer, hem och skola, och hållit i mycket själv också. Det är jättekul att få input och överlag. Och sen så försöker vi, som nu hade vi årsmöte nyss, och då hade vi någon som kom dit. Och det är ju liksom, det behövs. Vi behöver det. Jättebra! Men eventuellt kan man jobba in och få in någon av dem i styrelsen. Det skulle vara helt fantastiskt att kunna sprida deras kunskap neråt i föreningen också på det sättet. Sen ibland när vi gör event så bjuder vi in dem och då hjälper de till lite i kiosken. Vi har haft någon träning med vårt funkisgäng som de har varit nere och hängt på. Så att de involveras mer och mer. Jag får så grymt mycket energi av detta. Vår förening får grymt mycket energi av detta. Så tveka inte på att köra det. Det kommer inte vara någon bekymmer alls. Alltså, de är så jävla bra på att hjälpa till på alla sätt och vis och vill hjälpa till. Så bara kör. Det alla säger det som är här. De säger att vi mår så bra här. Här jobbar vi, här kan vi ventilera, man kan slå lite extra hårt på säcken när man har lite saker som ligger och bubblar i en. Men vi går härifrån glada.